Det stod i rubriken bli en hackare. Så jag tänkte, det ska vi nog ge oss på. Ja, det handlar ju om att lära ut programmering på ett enkelt sätt, på ett väldigt lekfullt sätt. Vi hade olika figurer och så skulle de fånga varann. Och katten skulle säga miau. När du klickar på katten så låter ljudet miau. Helt plötsligt sa den miau för att de hade programmerat att den skulle säga miau. Varje gång vi klickar på grön flagga så kommer poängen bli noll. Och det är det som kallas för ett init script. Det mest spännande av allt var ju då att ha en fladdermus till exempel som rörde sig på skärmen och ett spöke. Varje gång spöken skulle kollidera med fladdermus eller tvärsom så blev det woo! Det var roligt för vi vuxna att se på det och bygga upp ett figurer som kan röra på sig och skrämma varann. Och... Wow! Nej, men jag är ganska ny med dator, så bara det här att lära sig vad tangenterna är, vilka man ska trycka på, pilarna, vilka pilar man ska trycka på och sånt där. Så jag har lärt mig mycket mer än att bara spela spel idag, eller göra spel. Barnbarna spelar. Det gör de. Och de är duktiga på att spela och välja gubbar och sådär. Så det kan vara lite roligt att hänga med när de ska spela. Man vet vad de gör. Nu ska vi välja gubben. Nu får du välja vilken gubbe du ska vara, säger de. Och så vet man inte alls hur man ska göra. Det är skönt att vara lite insatt. Get Online Week, vi har ju hållit på med det fjärde året som vi gör i Leksand. Och det är en jätteviktig insats som alla aktörer gör i hela Sverige och Europa. Kanske någon som aldrig har varit med och vågat röra vid en dator, att nå dem. Både pensionärer men kanske även de som står utanför arbetsmarknaden är det ju jätteviktigt att få dem att våga ta steget och faktiskt ta tag i det här med datorer som man måste kunna på ett eller annat sätt. Man kanske inte behöver kunna jättemycket men att skicka en e-post eller jag förstår det här med programmering. Jag ska börja med att testa det vi har lärt oss idag nu så att det sitter ordentligt och sen kommer jag nog att försöka. Så du kanske blir spelutvecklare då på heltid? Ja, man vet aldrig. Hälften av alla svenskar känner sig inte digitalt delaktiga. Samtidigt kräver 90% av alla jobb digital kompetens. På vår datorhandledning här nu så träffar jag en kvinna som aldrig hade rört vid en surfplatta, en dator eller en smartphone. Och så sa hon till mig att jag har ju sett en sån där dator och så pekade hon på den. Så vi börjar liksom helt från början och prova att skriva, googla på datorn och ja, och hon sa till mig att man är ganska utanför. För överallt så hör hon det här, gå in på www, mejla om det här och hon kommer nog komma fler gånger. Hon blev nog ganska pepp på det här. Jag tror ibland att det har blivit lite som en digital klyfta på arbetsplatser också. En del har bra koll på hur man använder olika saker digitalt och en del har mindre bra koll. Och det blir som en klyfta även inom arbetsplatser. Det är jätteviktigt att vara digitalt delaktig även när du väl har ditt jobb. Här inne får man prova på LAN. Alla åldrar får komma in och ja, prova på det där och spela tillsammans. Många tror att det bara handlar om att spela. Spel är ju... Ja, det är en inriktning kan man säga, eller det är en portal in till programmering, alltså de som gör spelen också. Så det kan ju leda till jobb i framtiden, för det är alltid någon som gör underhållningen också. Så det är väl lite det som är tanken också, att inspirera att ungdomar och vuxna får komma in och prova på. Tycker man att det är roligt, då finns det en portal som sagt in till programmeringen. Alltså, jag har aldrig använt en dator förut. Kolla, jag är i mållinjen. Bra jobbat. Kolla, jag är på mållinjen. Jag vann. Vet du vad man gör när man gör så? Ja, du kan ju det här. Vill du spela igen? Men det här är så kul det. Såna där gula ser jag. Jag känner mer och mer att man tar för givet att ungdomar idag kan allt när det gäller datorer och internet. Och jag är helt övertygad om att så är inte fallet. Och det är väldigt olika att vara jätteduktig på att spela ett spel än att kanske sköta andra samhällstjänster som e-tjänster och söka jobb eller vad det nu kan handla om. Dels kanske man inte har föräldrar som finns där och stöttar hur man ska använda internet. Sen kan det finnas barn som lever i familjer där man inte har råd att ha teknik hemma alls. Och då tror jag att sådana här veckor som vi har här kan vara en viktig del där vi erbjuder
olika aktiviteter att faktiskt få prova på. Vad gör du? Filmar då? Vi testar olika appar för barn. Och jag tänkte att det är lika bra att ta sig hit och prova, för att barnen är ju naturligt intresserade av surfplattorna, men det är inte alltid de gör det jag vill att de ska göra på surfplattorna. Jag skulle vilja att det var mer att de lärde sig att räkna, kanske. Vi provade en app här där man får odla och samtidigt man liksom får kretsloppet med sig. Och det kändes bra? Ja, det kändes bra. Det var en bra app för att barnen kunde hjälpas åt samtidigt. Annars är det lite klurigt när de ska turas om och så. Men här kunde de hjälpa till att vattna och så fröer, och solen skulle stråla på de här grönsakerna, så kunde de mata djuren och så. Jag tyckte det var riktigt bra. Och det här initiativet då, att kunna gå hit och få tips? Ja, men det är ju jättebra. För oftast är det så att man sitter och letar själv och inte hittar. Så det här är ju helt suveränt att det är någon som kan lite mer, som kan visa vad som funkar. Jag tycker det är bra redan från tidig ålder att komma in och se hur saker och ting är strukturerat digitalt. För att sen kunna vara med i framtiden. Och det gäller även vuxna att få en inblick i hur det ser ut idag. För framtiden tror jag kommer bli mer och mer digitalt, som sagt. För att få ett jobb och för att kunna behålla sitt jobb krävs det ökade insatser för digital kompetens. Det behovet kommer aldrig att försvinna. Thank you.